Ja, okej, okay. Vi börjar på. Ni är välkommen till det här pressinformationen kring Lars Mostrand i generalplan. Vi har kommit så långt nu att vi har ett första utkast. Och vi som ska presentera det här så är då undertecknad och vår konsult Lars-Göran Herrgård och hans bisittare Christer Sabel som också jobbar på byrån. Och Ulf Holgers byggnadsinspektör. Det beredande organet, eller det organ i kommunen som nu har beslutit kring de här frågorna i det här beredningsskedet, så är ju planeringssektionen. Och vi har då hållit x antal möten kring det här. Det är säkert närmare 20 gånger som det har behandlats på ett eller annat sätt. Men jag har gjort en sån här sammanställning nu över vad som har hänt här i den här planeringen fram till dags dato och hur det ser då ut framöver här tills den är godkänd. Och det här startar ju alltihopa startar ju då 1988, 20.10, då fullmäktige fattar beslut om att Larsmo kommun skulle göra upp en strandgeneralplan som omfattar då alla stränder i Larsmo som från tidigare inte berörs av någon strandplan eller delgeneralplan. Kommunstyrelsen utsåg då det här 88 ska det stå där, 1988 planering Herrgård till konsult och det här arbetet påbörjades så strax i slutet av december. Det här första halvåret så gick i stort sett ut på att inventera det här befintliga bebyggelsen och kartlägga vad som fanns på stränderna eller vad som finns på stränderna idag. Plus att det då gjordes en komplettering av den naturinventering som kommunen hade gjort i början av 1980-talet. Och den här naturinventeringen har då legat i grund vid placeringen av de här nya byggnadsrätterna. Vi har då informerat flera gånger kring det här inventeringsmaterialet som då finns eller då fanns. Här vi beslutade också då i ett tidigt skede att ansöka om byggnadsförbud för att kunna hålla det här, för att kunna oss ägna oss åt planering och inte att ge utlåtande huruvida olika markägare skulle få undantagslov under den här planeringstiden. Och det beviljade det här första beslutet gäller då till 28.2.1991. Så vi har då haft byggnadsförbud under hela den här planeringstiden i princip. Sen här då hösten 89 och våren 90 så utarbetades då de här målsättningarna och dimensioneringsgrunderna för strandgeneralplanen. Och det här fastställde fullmäktige den 7.3.1990. Dagen efter så informerades då markägarna om det här. Och det här inventeringsmaterialet var då ytterligare en gång framlagt här på våren 1990. Och på basen av den här dimensioneringen då så skickades ut och de markägare som hade rätt att få ytterligare byggnadsrätter och de har då inlämnat önskemål om var de vill att dessa nya byggnadsrätter ska placeras. Det här blir då något fördröjt på grund av det här att det här strandskyddsprogrammet kom in i bilden och det förorsakar en hel del utredningsarbete här just kring de här byggnadsrätterna som då skulle hamna inom strandskyddsområdet. Det här strandskyddsprogrammet fattades det då principbeslut om i december så att vi har ändå den linje som gäller inritad på själva kartan. Miljöministeriet förlängde då igen på kommunens
anhållande byggnadsförbudet, så att det gäller nu fram till 29.2.92. Så att vi har fortfarande byggnadsförbud på stränderna. Och den 26.3. då så godkände planeringssektionen den här första utkastet till strandgeneralplan, och det är då det som finns där på väggen. Vi kommer då idag eller ikväll att presentera det här för markägarna. Och därefter så kommer vi då att framlägga det under 14 dagars tid förhörande av markägarna. De eventuella justeringar som det här då föranleder så görs, och därefter kommer då förslaget till strandgeneralplan att framläggas till offentligt påseende då under 30 dagars tid. Och ifall det blir så stora förändringar efter den framläggningen att det är nödvändigt, så framläggs det då nyo här i juli, augusti. Och målsättningen är då att vi ska kunna föra det här strandgeneralplanen till fullmäktige för godkännande i september, och därefter ska den då underställas miljöministeriet för fastställelse. I det här planeringsuppdraget så ingår det också uppgörande av 3 delgeneralplaner där som de fattar fast bebyggelse, men som där det ingår strandområden. Och det är då det här Kakkur-Semskar delgeneralplanen, och den är då redan här i december godkänd i fullmäktige. Så har vi Fagernäs delgeneralplan som är under uppgörande, och så har vi ännu Gertruds delgeneralplan som ska påbörjas här i sommar. Kommunen har då för det här planeringsarbetet erhållit bidrag från miljöministeriet enligt den här uppställningen. Vi har fått sammanlagt 340 000 mark, och det utgör ungefär 75% av de här kostnaderna för strandgeneralplanen och delgeneralplanerna. Jag ska nu överlämna ordet här åt Herrgård. Han har en del bilder att visa kring det här. Och det här, vad som finns i det här förslaget och vad de här olika beteckningarna betyder som är på kartan, och också redogöra på vilket sätt vi har kunnat beakta det här markägarnas önskemål om placering av nya byggnadsplatser. Varsågod. Vi kan väl börja med statistik som vanligt, så finns det några siffror att tugga. Det där, hela det här projektet så omfattar ju som där nere synes 333,5 km strand. Och det består av, det är delat in på 2 byar, vi behandlar som 2 skilda byar, men att det är ju samma principen nog för hela strandgeneralplanen, att den där byagränsen är bara statistik. Och idag finns redan 1476 bebyggda byggnadsplatser inom området. Och enligt den här dimensioneringsgrunden som spikades, att alla markägare som inte har utnyttjat byggnadsrätten till 5 byggnadsplatser per strandkilometer eller motsvarande en byggnadsplats per 200 meter strand, så ska ha rätt till det här. Och det ger då sammanlagt 534 nya byggnadsplatser. Och ihop summerat så skulle det då bli, enligt den planen om allting utnyttjas som finns möjlighet till, så ska det bli 2010 villatomter inom det här området. Idag så betyder det här en exploateringsgrad på 4,43 exakt räknat, 4,5 byggnadsplats per strandkilometer, och fullt utnyttjad med det här planens förslag så skulle det innebära cirka 6 villor per strandkilometer. Det att det går upp till 6 beror på det att det finns en hel del överbyggda lägenheter redan från tidigare, som har redan utnyttjat
mer än nog av den här 5 per strandkilometer. Finns ända upp till 11 per strandkilometer, det är allra äldsta. Med de äldsta områdena som då påverkar statistiken en hel del. Och det här 500 nya byggnadsplatser verkar ju rätt så våldsamt nog om man ser på det. Så här och speciellt med beaktande av att beslutet om strandskydd fattades mitt i den här planeringsprocessen helt oförväntat. Det är egentligen en sak som ingen hade någon aning om på förhand. Att det skulle komma, och i början efter det beslutet så är det så invecklat ut att få det här till ett slut, men att efter att det nu som utkristalliserar sig målsättningen för strandskyddsprogrammet så har det visat sig i alla fall att det är möjligt att anpassa den här planläggningen till det här beslutet. Om man sedan ser på vad som har hänt här med själva planförslaget, med den här statistiken och strandskydd och sådant, så som tidigare berättades här så fick ju markägarna, alla som hade rätt att nybyggnadsrätt att få, så fick sig tillsänt en kopior med sina skiften inmärkta på karta och ombas med att märka ut sina önskemål om de ville ha nya byggnadsplatser. Och på de här kartorna hade vi redan ritat in det här förslaget till strandskyddsområde som det förelåg i första skedet, när det första förslaget. Nu det här sista slutliga så justerades en aning på basen av de här utredningarna som vi gjorde då om bebyggelsen inom det här området och möjligheterna just att genomföra den här planläggningen med beaktande av strandskyddsområdesgräns. Och när vi hade ritat in det området så var det en stor del av markägarna som då redan beaktade sina önskemål att det här området och inte ritade in nya byggnadsrätter inom det området. Så att det förenklade redan en hel del den här fortsättningen. Men i alla fall så hade vi då sammanlagt 9 nya byggnadsplatser nog som önskades inom det här området, av vilka då 49 har flyttats till områden utanför strandskyddszonen. 6 nya byggnadsplatser har flyttats till annan plats, men kvar står inom strandskyddszonen, men flyttas till närmare befintliga tomter i närheten av den del det var möjligt. Och dessutom har då flyttats, jämfört med markägaren svenskan, så har då flyttats till andra ställen 25 stycken nya byggnadsplatser utom strandskyddsområden. Det betyder att det har flyttats ihop och försökas få vanliga orsakerna strävan till att komplettera befintlig bebyggelse och spara ännu orörda strandområden. Och så att det har kolliderat då med värderingarna i naturinventeringen. De områden där markägarna har velat ha sina nya byggnadsplatser har värderats som väldigt viktiga ur naturskyddssynpunkt. Främst då naturskyddssynpunkt, när det är frågan om rekreationsvärde, så har tolkats mer liberalt och kompromissats mer, men naturskyddsvärdena har beaktats i större grad. Och det här betyder då att hela 85% av markägarnas önskningar har bifallit som sådana direkt enligt önskan. Och ser man på mängden så är det, måste man väl säga, tolka den siffran som så att markägarna själva har varit väldigt förnuftiga i sina önskemål och beaktat de här miljöfrågorna och strandskyddsfrågorna en hel del på eget initiativ. Och strandskyddsområdet så kan vi konstatera att det finns redan idag cirka 200 bebyggda byggnadsplatser inom området. Och enligt det här förslaget som föreligger så
så föreslås 30 nya byggnadsplatser inom strandskyddsområdet. Det betyder att man i praktiken kompletterar redan bebyggda områden inom det. Men å andra sidan då finns det 50 nya byggnadsrätter som bör ersättas i pengar, eftersom de är inritade i planen på sådana områden som inte är avsett att bebyggas. Alltså det är bara noterat som så att här finns en byggnadsrätt, men den ska ersättas då i pengar. Och det betyder, det här, av de här är 40 stycken på områden som reserveras för naturskyddsändamål och 10 på områden som har satt för rekreationsändamål. En annan sak som förändras från tidigare något och som kommer också att följas upp med en ändring av byggnadsordningen, så är det att på varje byggnadsplats får byggas 100 kvadratmeter våningsyta även på de befintliga, och det betyder att det finns en, det här ger en hel del reserv att utnyttja fortfarande på redan bebyggda tomter, genom att genomsnittet idag med grov bedömning så rör sig om 40 kvadratmeter per villatomt, det som är bebyggt idag. Det betyder att genomsnitt så finns det 60 kvadratmeter till att utnyttja, och här är icke byggnadens antal begränsat, så det ger möjlighet att bygga, att komplettera tomten till exempel med gäststuga trots att man har byggt redan villa och bastu. Enda som krävs att det ska placeras det byggnaden kring ett gemensamt gårdstun, att det ska bildas en grupp och inte spridas ut på ett stort område. Det ska vara som en klar tomt som hör ihop. Och att då största enskilda byggnadsstorlek vara 60 kvadratmeter våningsyta. Och det är fiskelägena som har en specialbeteckning, det här med främst på samfällda området, så gäller det högst 30 kvadratmeter per byggnad. Att hålla den skalan som finns där idag. Avståndet från strand så föreslås då att villa bör byggas minst 25 meter från strand, och bastu får det vara 15 meter från strand. Med beaktande av den här växtligheten på stränderna, att det är lite dåligt med växtligheten, ska det flyttas längre bort så att det kommer i skydd.